1365, skulle välja mellan x och y. I a är det x som vi ska bestämma. Och i b är det y. Vad betyder det? Det betyder att de har samma k-värde allihopa. Den här. Så om ni kan hitta eh, k-värde för den här och använda här. Så det blir jätteenkelt. Så om vi har k-värde. Jag börjar med två ändå. Så 2 minus negativ 2 dividerat med 0 minus negativ 4. Så får jag 4 dividerat med 4 eller lika med 1. Det betyder att mellan dessa och dessa och dessa två punkter, deras k också är ett. Den här och den, vi samma k också om de ska vara i eh, samma linje. Så vi ska använda den. Så har jag K den här gången. R1 är lika med. Jag börjar med den punkten. Alltså y är 5 minus 2. Jag kan använda den eller den, men jag valde att använda B. Så har vi X. Minus 0. Därför är det enklaste. Det här är 0. Så jag har bara x där nära. Jag har bara så här. 3x. Så multiplicerar med x. Med x. Så min x är lika med 3. Det är klart med den. B. Där är en annan. Då har vi. Exakt samma. Den och den. Hittar k-värde på den. Så k är lika med. Vi med 8. 8 minus negativ 1. ja här. Och sen 1 minus 4. Så har vi 9. Vi vidare med negativ 3. Så har vi negativ 3. Det är vår, vårt k-värde. Jag ska använda den. Negativ 3 är lika med. Det är viktigt att jag använder den. Det enklaste, jag vill inte ha... Hmm, Okej, okay. jag vill inte ha... Egentligen jag vill inte ha negativ. Så jag tar, använder, jag tar R istället så har jag y. Minus 8. Sen har jag 5 minus 1. Förenkla den så har jag negativ 3 jag är lika med y minus 8 dividerat med 4. Jag placerar med 4. Jag placerar med 4. Så har jag negativ 12 jag är lika med y minus 8 plus 8. Jag vill inte ha negativ 8 där plus åtta. Då har vi fyra, eller lägger i. Så. Jag menar, det är negativt fyra.